kan det bli. Alltså han är blixten, han är sist där i, det är inte bra att attackera så långt bort ifrån. Men, Wilmer Westling har ju visat att han kan ratta runt Volvo även här på Haga slätt. Och det är väldigt mycket folk i den här pojken. Bra att göra han också. Ett av dem klarat under Westling, räter ut 240 med medlarna och startrakan kastar sig under styrkotonet. Ungern, Storkes börjar på känning från Filip Gunnarsson. Ja, där var det nära 319, Kim Donald körde upp ur vallen. Men räddade det riktigt bra där. Westling ett och allt varv var klara. Ja, det ser ut som blixten börjar få lite närkontakt på Tim. Tim gör ett rattplatser uppe på stora scenen. Rätta sig in som en liten nål, eller en fin nål i en nål. Och kom så du upp här, man pratar med dem. Filmer Westling, sjöpoängriktare, sjöpoängriktare. Grattis till Filip Andersson, Barum Racing. Grattis Filip Andersson.